We'll get food and then. And they were talking about how they were going to be in this area. Thank you.
på Läge Tjocki och så är det denna gång varmt välkomna in i Vida Arena. Vi har bägge lagen på isen i kvällens match för kollegers Frölunda. Vi hälsar motståndarnas spelare, ledare också på orters varmt välkomna.